Och att ni är så förbannade, jag är frustrerad, vi är frustrerade, vet du vad det beror på då? Att ni känner att det här är så långt ifrån verkligheten efter 25 minuter. De där står där borta och bara... Finns det en gud där uppe uppenbarligen? Det finns någon där uppe som strör massa knasiga grejer ner på våran plan. Idag har det faktiskt blivit dags för en seriematch. Det var ett tag sedan vi la ut en sån video. Det var ju ett tag sedan jag spelade det. Men nu är det dags igen. Och i dagens video så ska vi möta Sollentuna. Den förra seriematchen var ju mot Sollentuna också faktiskt. Men nu är det inte samma Sollentuna-lag, utan det är Div 2 här nu igen. Div 2 C som vår serie heter. Och ja, det kommer en riktigt spännande match faktiskt, och det kommer bli många mål, så kolla klart på hela videon. Och Fredrik är ju faktiskt med i den här videon också, min tränare. Han, det var ett tag sedan han var med här på en video eller på en match, så ja, gilla om ni tycker att det är nice att han är med igen, och så får ni gärna ta och följa med på kanalen och slå på notisklockan så ni inte missar kommande videos. Och ja, ni kan kommentera hur ni tror att matchen slutar också. Det kommer en riktigt spännande match, om så får jag säga. Kanske den mest underhållande matchen hela det här året. Men nu så får vi in i lagställningen. Och istället som valt upp med 3-4-1, där Emil står i mål, på högerback Olle, på mittback Leo, på vänsterback Marco, på högermitt Gustav, och de två mittmittarna är Konstantin och Matteo, och på vänstermitt Hugo, och striker Melke, och jag, Tim och Theo är på bänken. Men nu så var vi in i lagsnack 1. Ni kommer inte hinna hålla på idag och ska göra det själva. Har ni inga alternativ inne i så fall? Centrala mittfältet ska fördela ut bollar ut till olika håll till över och bygga laget där ute. Slå lång boll. Låt Melke som börjar på topp springa på ytan i så fall. Men ni behöver inte alltid leta fötter. Inte alltid leta fötter. Om ni ropar så här: nu blir jag med bollen. Nu tar jag dig som alternativ. Nu får du närmast mig. Nu närmast mig. Jag har inga alternativ, ropar så här. Därför blir jag med bollen, för att du inte kunde spela. Slå bollen bara ställa. Hellre att du blir av med bollen på att du slår den på ytan som inte någon hinner springa på, än att du blir av med bollen för att du ska ha den på fötterna. Två touch idag, Max, grabbar. Då tar vi hem det här. Då bör vi sätta det vid 3, 4, 5 touch. Då går det för långsamt och då blir vi uppätna. Är ni med på det, grabbar? Två touch idag, hela tiden. Första tredjedelen också, kliniska. Gör de mål, det är helt okej att du gör mål, men då får du göra egna mål. Leo som styr det nere, mittback, vi är kliniska där nere. Vi följer Leos linje också med offsiden. Håll i hög linje. Max 2 touch, 3 touch, ingen mer än så. Kliniska första tredjedelen. Kliniska när vi ska spela upp. Och sen kan vi börja utmana mig på andra och tredjedelen. Alltså på den offensiva. Då kan vi utmana spelarna. För då sätter vi inte i sådana situationer. Och då kanske ibland kan bli mer än 2-3 touch. Men det är ju undantag i den här sidan. Kommer du fri med målvakter exempelvis, Melke? Ja. Och du behöver 24-5 touch, så skriker inte vi max 2 touch. Fullfölj öppningen. Bra, 10 grabbar. 10 minuter kvar till match nu, killar. In i ringen. Visa nu att du gör det som ett lag. Och sen så kör vi uppvärmning. Två led. Kom igen nu, hörni. Har vi kul där ute, Täby. Kapten för dagen, Leo Hartman. Hej! Leo Hartman, nu driver det här. Kom igen nu. Täby på 3, så kör vi uppvärmning. Och så kör vi igång. Gör jag för fan. Det är kul där. Täby på 3! 1, 2, 3, Täby! Kör vi. Jag måste då får vi in i matchen, och det är ju Sollentuna som börjar med bollen. Vi fick faktiskt ha bortaställen den här matchen för att det inte skulle bli för lika, och de är ju vita. Olle! Titta på Leo! Det kommer han, han har den nummer! Vi ligger på honom! Jag är inte tillbaka! Vad sa du? Jag är inte tillbaka, eller? Nej, jag vet.
Ja, där var Fredrik väldigt taggad tidigt i matchen. Jag vet inte varför han ropar så mycket där dock. Olle gjorde inte något så stort misstag vad jag kunde se. Men han är i alla fall taggad. Och här ska Gustav nästan få ett öppet mål. Men han missar den. Han kanske skulle skjuta den med bredsidan istället. Och lite lösare istället för med yttersidan. Så lite surt där att det inte blir mål. Men vi fortsätter. Fortsätta här, där lyckas precis hålla in den vid linjen och kostar ner en snygg pass till Hugo som skjuter över. Det var bra spel där ändå. Och vi, ja men det är bra pressen då, två farliga lägen redan. Och vi bryter den igen, Konstantin ligger upp den till Melker. Och vi byter vinkel av Melker och driver skott. Och det är riktigt nära att den går in där. Det hade varit väldigt nice vinkel där om den hade gått in. Man satt perfekt där i krysset, men tyvärr gjorde den inte det. Ja, men inget mål än här, och nu har ju faktiskt jag blivit inbytt på mitten mot Matteo, och här ska Konstantin bryta den bra och passa ut den till kanten till Theo som slår in den till mitten i till Melker. Men det skottet blockas tyvärr. Om det inte hade gjort det så hade det nog mycket väl kunnat gå in, dock gör den inte det. Och nu har vi hoppat här till 18:e minuten plötsligt. Det hände inte så mycket där på ungefär 8 minuter. Och det hade legat till på skott. Dock det kunde bli ett bangmål där. Men det går lite lågt. Och ja, en bit utanför. Och här är det Leo som drar till på ett, ja, men en frispark. Och han passar upp den igen. Dock bryter de bollen här. Och de går istället för en kontring. De kommer på kanten och slår in en pass i mitten och gör mål. Inte så jätteväl förtjänt kanske. De hade inte haft så många chanser. Det där var deras tredje skott. Dock hade vi inte tagit med något av det. Eller några av de skotten innan. För de var inte så farliga. Och jag vinkade lite till kameran där också. Men ja, ganska snyggt ändå. Vi såg lite väl omarkerade där tycker jag. Och ja, det var en snygg pass. Dock var det inte så mycket han började göra. Han började bara stå där och peta in den helt enkelt. Och här ska vi en hörna. Än så länge har de haft två hörnor och vi har haft en. Och det är jag som ska slå in den. Och den ska komma till Matteo som gör något slags skott nästan. Men den går inte utanför. Vi tar en repris på det där också. Jag tror det blev målvaktsboll efter det där faktiskt. Eller så blev det hörna, lite osäker. Men här kommer de på en chans. Dels nummer 8 som gjorde målet där. Passa upp den, dock blir det inget. Till slut ska Gurra ta bollen istället och passa hem den. Det blev en väldigt fel pass. Och dels nummer 8 tar den och gör mål precis innan periodspaus. Och ja, ganska snyggt av dem, ganska bra avslut ändå. Vi tar en repris på det här. Gurra gör tyvärr en felpass där och den kommer till dem. Lyckas bryta loss från försvararen och lägger en tunnel på Emil tyvärr. Så ja, det var nog ganska snyggt av dem. Och 2-0 till dem nu. Inte riktigt, det matchar inte spelbilden så bra. Det kunde lika gärna stå 2-2, men nu ligger vi i alla fall under 2-0, så då får vi jobba på det istället och försöka ta igen det här i den andra perioden. Så att det här kommer ni vända, inga konstigheter. Vi har inte behövt sagt någonting, vet du varför? Vi har inte behövt sagt någonting i första perioden, vet du varför? För ni är det exemplariskt. Ni är det exemplariskt. Två chanser, två mål. Så jävla enkelt är det. Och att ni är så förbannade, jag är frustrerad, vi är frustrerade, vet du vad det beror på då? Att ni känner att det här är så långt ifrån verkligheten efter 25 minuter. Eller hur, känner ni det? Det är så totalt långt ifrån verkligheten. De där står där borta och bara... Finns det en gud uppe uppenbarligen? Det finns någon där uppe som strör massa knasiga grejer ner på våran plan. Det kommer att lösa sig! 50 minuter spel! Kliniska längst bak. Lågas det varandra nu. Kliniskt längst bak. Då menar jag att vi duttar inget tillbaka. Rensa bollen! Rensa bollen! Rensa bollen ner istället!
Och så ser vi till att du fortsätter som en första 25. Yes. Jag har inte sagt någonting åt dig redan. Kolla Leos knänkille, han glöder på båda. Det är så det ska se ut efter matchen om han har kämpat ordentligt. Yes. Okej, vi börjar nu med Emil i mål. Theo höger back, Leo mittback, Tim vänsterback. Gustav höger mitt, Olle vänster mitt, Konstantin och Imme på mitten och Melke på topp. Okay. Kom igen nu killar! Och sätt chanserna! Där är vi på tre! 1, 2, 3, dubbel! Inne visa att det är ni som leder egentligen! Datum hoppar in i den andra perioden och jag som sagt blir under min 2-0 här nu, men med ett sidbyte kanske vi ska kunna göra fler mål än dem och i alla fall vinna den här perioden. Och det är de som kommer på en chans här, men Leo bryter den stabilt och passar upp den till Tim som passar vidare till Konstantin. Då bryter de den lite, men Tim slår upp den igen till Olle som jobbar på den där på kanten. Men vi får till slutet inkast, ett snabbt inkast till Melker som gör det snyggt där. Och han köttar och sen kommer till slut Konstantin och lägger in den fint. Hemma vita! Matchen fortsätter, lyft med mål! Melke, ta mål, tror jag. Redo! Kör vi! Men innan vi drar igång här så ska vi faktiskt ta en liten repris. För här var det ju några grabbar som flyttade på kameran bara någon minut innan målet. Så de flyttade, de tänkte väl att kameran skulle liksom filma hela planen, men det skulle bara filma målet. Och ja, då fick man inte med målet så jättebra, men ja, hyfsat bra ändå. Och ja, 2-1 nu, målet för bara 2 minuter där. Och Fredrik var taggad där, hämta bollen sa han. Och vi är också taggade här nu och tar ledningen. Och det är Leo som gör det snyggt där och får sin det till Melker, men det är offside där. Lite konstigt tycker jag, men det kanske det var. Det känns som det mer var ett inspel bakåt. Men vi fortsätter passa på här. Dock bryter de bollen och passar upp den istället till deras striker kanske. Men Leo gör en, ja, en ganska solklar straff där tyvärr faktiskt. Han kommer lite fel timing och det blir tyvärr straff. Och han får även ett gult kort. Så ja, det där var inte riktigt vad vi behövde nu. Vi tar en repris på det där. Tyvärr ganska såklart. Ja, men det är deras nummer 6 som ska steppa upp och ta den här straffen. Och försöka överlista Emil nu. Och vi ska se om man kan sätta den här. Han steppar upp och lägger in den väldigt säkert faktiskt i det vänstra hörnet. Inte alls mycket för Emil att göra där. Och vi ska ta en repris på det också från en annan vinkel. Det var faktiskt från min fotboll vi hittade det här klippet. Det var väl en förälder som hade filmat det och lagt ut då. Och det var ju det var en bra vinkel där. Men 3-1 nu då, lite surt. Men vi ska ändå gå för en comeback här. Och det visar man hörna. Och ja, det är grötigt här nu. Och till slut ska Melker dra till på skott och den ska gå utanför. Men på något sätt är det hörna igen. Jag fattar inte hur faktiskt. Jag tyckte inte alls som såg ut som en touch. Men det är Marcus som ska få den där och lägga in där. Riktigt snyggt faktiskt. Men målisen var på den. Vilket tog hörnan? Din son, Hugo. Hugo Soling. Jarra. Tog hörnan. Underbart! Här är Marco, bra Hugo! Ja, Fredrik sa det, vem var det som tog hörnan? Och det var ju hans son där, Hugo. Det var en snygg hörna, men ett ännu snyggare mål av Marco där. Den gick nästan mot krysset, men om målvakten tog den så kom den ännu mer in i krysset. Så 3-2 nu, vi börjar knappa in ändå. Och här har vi ännu en till chans. Hugo fastar in till mig och jag tar till på skott. Men det blev ganska löst skott. Jag kanske skulle tagit emot den först och sen skjutit. Då kanske det hade blivit bättre. Men här har de ett inkast och försöker få upp bollen. Men vi bryter den. Och Fredrik verkar vara stressad här i bakgrunden. Och vi kör upp den där. Eller Matteo kör upp den nu.
och sen ramlade han faktiskt in i stolpen där. Lite fail, men han verkar köra på. Nej, det gör han faktiskt inte, utan han blir utbytt. Han fick lite funkt där, men han går ju in sen snart senare istället. Så ja, vi fortsätter ändå nu, pressa på här. Vi har haft ändå mycket press på sistone, men nu är det de som ska komma på ett anfall istället. Det är nummer 6 och Leo, ja, han är snabb där ändå, Leo. Och sen lägger han ut den till inkast där faktiskt, stabilt. Ja, men 10 minuter kvar nu av den första perioden, och det är Marcus som har inkast. Och sen dunkar upp den bara till Melker som nickar den till Gurra. Och Melke får den igen här, driver, försöker driva den, men blir av i bollen. Då bryter jag den och tar till på skott, men målvakten tar den. Och så skjuter Tim den i stolpen, och så kör Melke in den till Gustav som tar till på skott. Och sen får Gustav in den till slut i mål. Det är ett köttigt mål också, så att säga. Hemvittar, vi hade 3 poäng vitt! Gillar vi där? Kör vi! Där uppe i position! Underbart vita! Bra till! Fortsätt! Härlig energi ut här vi! Underbart vitt! Ja, om vi tar en pris på det målet, det är jag som drar till på skott först här. Kunde egentligen drivit lite längre kanske. Och sen är det Tim som får en nästan öppet mål, men han har skjutit i stolpen. Och han är helt besviken där, ser man. Och så har er lite, ja, lite kanske dolt av försvaret. Han skulle ju bara kört bort den där, men så får han någon seg touch. Och så kommer Gustav där istället och bara petar in bollen. Så ja, 3-3 nu, vill gå under där med 2-0 och 3-1. Men nu är det 3-3 och där är det Gustav som drar till på skott. Inte så jättenära och inte alls lång tid kvar av den första eller andra perioden nu. Och här är det Marcus som håller. Vi får frispark på dig, Marco. Här, vi flyttar upp. Nej, men du har ju frispark för dig, Marco. Du får frispark för dig. Det är ju panden, det är ju offside. Ja, där var Fredrik helt inställd på det. Det är ju frispark, det är frispark. Men det var ju faktiskt offside. Marco blev lite tacklad. Dock blev det ändå offside till dem. Eller vi fick en offside emot oss. Men här är det Tim som får den på kanten. Och gör en fin pass till Gustav in i mitten som gör det snyggt. Och han gör sitt andra mål för matchen. Och ett riktigt viktigt mål också. 4-3 till oss nu. Och ja, det är snyggt spel där ändå. Tim är först på kanten. Och snygg pass till Gustav in i mitten där, som typ släpper den där faktiskt. Han gör det snyggt, puttar undan backen lite och sen petar in den där med foten i det bortre hörnet. Så ja, gött nu med 4-3 precis innan den andra perioden är slut. Men de ska få en sista chans här nu. Men Leo gör det riktigt snyggt där och tacklar ut den till, ja, är det inkast till dem, ja. De kastar in den, han ramlar lite den där grabben, men domaren blåsar den och den andra perioden är slut och vi leder med 4-3. Grabbar, känner skillnaden, in i ringen, ta med vatten. Fyll på energi nu, sån jävla ketchup-effekt. Nu leder vi in på sista 25. Återigen, vad är fokuset i sista 25? Vad gör vi första tredjedelen på vår sida? Första matchen, eller planen är ju tre delar är den. Första tredjedelen, det är vårt försvar, eller hur? Vad är nu för ord i vårt försvar? Kliniska. Det innebär att där gör vi ingen knas. Och Leo, du är ju kliniska kungen himself. Vad gör du? Ingen knas. Ut med bollen till inkast bara. Få hem laget. Och vi är på rätt sida om bollen hela tiden. Är ni med på det? Ja. Mm. Med skoteroveraller, med underställ, med alla vintergrejer. Nu ska vi slita 25 för att ta hem 3 poäng. Första 25, knas på deras 2 chanser, 2 mål. Andra 25, då kommer samma Gud och visar lite rättvisa ut igen. Ni tror på Gud, va? Ja. Så länge rättvisa. Och sen sista 25, samma kliniska där nere. Vi
utgår från samma grundpositioner, för ni gör det så jävla bra, gör ni grabbar. Och det är en fröjd att se där ute. Ni viker inte ner er. Inget pipel gnäll på varandra där ute, fast det är lite motigt efter första 25. Ni bara fortsätter kämpa, hämta boll, upp till mittpunkt, ställ upp på positioner och jaga och jaga och jaga. Älskar att se er. Älskar att se er, grabbar. Underbart. Och det är också många av de här målen som ni har gjort nu. Det har varit liksom för att ni aldrig har gett upp. Det har varit ett skott, det blev retur, det har fortsatt tryckt. Ni är starkare än dem. Det vackraste 2-3 mål, var det inte det? En otroligt fin hörna. Vem såg hörnan? Hugo. Ja, du Hugo, okej. Och sen var det en språngnyckel, vad var det? Vi säger att det var språngnyckel, hur? The golden knee. Okej, lagen sänder ni för sista. Kom igen nu, killar! Emil i mål. Theo högerback, Leo mittback, Marco vänsterback, Konstantin och Imme på mitten, Hugo höger mitt, Tim vänster mitt och Melke på topp. Nu börjar vi så, så kör vi nu! Två väskor nu, så kör vi till 25! Men där var vi igång med den tredje och sista perioden och det är lite sjuk kameravinkeln här nu. Det är inte min kamera som kommer vara så här, men Gunnar satte upp den här som andra vinkel. Och som ni ser i bakgrunden nu var ju det på det där berget där. Så det är lite sjukt faktiskt, det har vi inte gjort förut. Vi har alltid den helt bakom målet, men nu kände Gunnar att jag kunde bli bra. Men de kommer få chans direkt och gör mål. Det är det som är 14, det är ganska snyggt faktiskt ändå. Det är en bra löpning av dem och vi tar en repris på det här. Leo får inte riktigt bollen, men jag var hem där, han kom förbi Theo också, han är riktigt snabb där. Och sen kör han en lacroqueta förbi Emil får nästan bollen där, men han lyckas ändå komma förbi och lägga in den öppet mål. Ja, men 4-4 här nu precis i början av den tredje och sista perioden. Och vi ska köra en pelikan här. Det var länge sedan vi såg den nu. Och här är det Hugo som ska göra riktigt snyggt. Och den ska till slut komma till Melker. Men han missar tyvärr där. Det var lite... Ja, han fick det lite felvänt. Men han missar tyvärr. Och här är det jag som får den. Och den kommer till slut till Melker som är riktigt nära mål och han skjuter, men målvakten tar den där tyvärr. Och två farliga chanser nu direkt här och båda lagen vill göra 5-4 här nu. Här är det de som ska göra eller få en hörna och deras nummer 27 där ska ta den, men vi kör upp den istället och Melker som bryter den fint här och han dribblar, men deras back är väldigt på honom där och det där ska faktiskt inte bli någonting. Han blir ganska nedputtad där ändå, men domaren dömer inte straff till det. Men vi fortsätter köra på här, de kör ett inkast och målet som tog upp den med händerna. Och jag kände att jag var lite chockad där att han gjorde det, för jag tänkte att man inte får göra det. Och jag tror faktiskt inte man får det. Det är bara få en nick och bröstning hem som man får göra det. Så det var lite bortgörning av domaren att han inte dömde något där. Men här har vi en hörna som målisen boxar ut. Men här kommer deras snabba nummer 14 på friläge, på öppet mål. Men han missar. Där trodde jag verkligen att den skulle gå in faktiskt. Marco var och störde honom där och där kom jag in i spel faktiskt. Väldigt tur i alla fall att det där inte blev mål, för han kom helt på friläge, dribblade förbi Emil, men sen var det lite för dålig vinkel. Men sluta pratat om den chansen. Här är det istället Gustav som ska ha en chans. Han klackar hålen där, dock blir det inte så mycket av den. Istället de som gör en liten felpass där och Hugo gör det snyggt på kanten. Han dribblar förbi några, men den bryr sig slut. Men vi får en frispark.
Ja, men vi ska ta med den här frisparken nu faktiskt, för den ska bli ganska farlig. Det är Leo som slår in den och den går till mig som tar emot den på bröstet. Men jag drar till där på halvvolley, dock går den precis utanför tyvärr. Vi tar en repris på det också. Den blir en liten nick ut där. Nej, det är inte ens halvvolley faktiskt. Det är helvolley dock. Ja, den kom en bit utanför tyvärr. Det hade ju varit ett drömmål om den hade gått in. Men nu är vi inne i den 72 minuten och vi ska ha en frispark från hela planen här nästan. Och det är Leo som ska ta den. Han steppar upp här och han drar in den. Det är en lång frispark och den ska studsa. Den ska gå till mig som drar till på en nick. Och den går faktiskt in i mål. Det är typ mitt första nickmål någonsin nästan. Jag brukar ju aldrig göra nickmål. Och det ska vara ett avgörande också. Eller inte avgörande, men det ska vara ett viktigt mål. Vem gjorde mål? Imme Boss! Ja. Jag frågade oss innan matchen, gör Imme Boss några mål? Bra Imme! Ja, det gör jag! Kom igen, vi skillar, kämpa! Bra Tabby! Ja, där är det Fredrik som sa, vem är det som gör mål? Imme Boss. Vi tar en repris på det är en fin frispark där ändå. Den studsar en gång och sen så nickar jag och springer ihop lite med mål liksom där faktiskt. Men jag lyckas i alla fall få huvudet där och den går in i mål. Så riktigt viktigt mål. Vi har bara några minuter kvar i matchen, eller av matchen. Så vi får hoppas att det håller sig så här. 5-4 nu. Det är ja, det är viktiga sista minuter här nu. Men nu är vi faktiskt redan inne i 75:e minuten. Och de ska få ett sista anfall här. Men vi ska köra ut den. Men de ska lyckas få den. Jag ska faktiskt nicka den bak där. De får ut den på kanten, drar in den. Men Emil han tar ut den där på något sätt. Jag tror han skulle plocka den, men han kör ut den istället vid linjen. Och de ska få en sista hörna här nu som de ska dra in. Och ja, ett skott där. Det är grötigt. Det är som 27 ska nicka. Men där ska faktiskt domaren blåsa av matchen. Är det du som är så ja. Jag vill våga bort! Jarro. Snyggt. Sådär. Jag fattar inte så att det var du som gjorde mål. Jag trodde att det var Gustav. Jag bara såg. Jarro. Och det här var ju faktiskt mitt andra avgörande mål för året. Det första var ju där mot Ängby. Och det var ju faktiskt exakt samma minut också. Så det var lite sjukt. Då blev det 1-0 i den matchen. Och nu blev det ju 5-4. Så den här matchen var väl förhoppningsvis lite roligare att kolla på än Ängby-matchen. Fast Ängby-matchen hade många chanser. Den här ju mycket fler mål. Men nu ska vi ta ett ganska långt lagsnack innan vi hoppar in i statistiken. Vilken känns som vinnare? Alla vinnare går hitåt. Men vänta. Jag går hit, ja. Ibland skönlir, finlir, en, två touch, kombinationer. Vi vinner mark på det sättet. Oftast lättare med lite större ytor som jag haft några matcher. Och vi behärskar det och gör superfina insatser. Idag var det bara krig där ute. Krig, krig, krig. Jag kan inte säga att det var mycket till skönspel, men det var från bägge lagen. Och då behärskar vi det också, gör vi. Det är också en konst där, grabbar. Att kunna behärska det. Och ni går in och bestämmer med huvudet. Det var jättedeppigt, både hos mig och hos er efter första perioden. Andra var det flow. Och så fick vi ett jävligt surt och slumpigt mål emot oss. Och gå på en kontring när man leder med ett mål. Det är lite ovanligt här. Men vi går för det. Vi går för att stänga matchen. Underbart tycker jag att du har den inställningen. Och vi gräver inte ner oss. Upp igen med huvudet. Inga tårar. Inget skrik. Inget skit. Vi fortsätter kämpa som ett lag. Vi gnäller inte på domaren. Inget sånt överhuvudtaget. Vi gör vår grej. Och vi går för det. Och sen, var det du Hugo som gjorde matchen i målet eller? Jag såg nej, inte. Nej, Imme. Ja, gå in respektlöst bara, rakt in mot målet. Rätt in med huvudet. Ja. Och du, hur många nickmål har du gjort i karriären?
Och det kommer dokumenterat resten av livet och till generationer bakåt. Ja, men superbra kämpat. Och som vanligt killar, ni är ju svårslagna, eller hur? Och har Emil haft på sig benskydd idag eller? Ni är ruskigt svårslagna. Han vrider sig ingenting. Och sen tyckte jag ju på slutet att de såg det, men jag tyckte att Emil kunde ha lagt sig för att hålla lite boll där. Och dricka gräs. Du får bort lite gräs i munnen bara. Emil, hur går det av? Men det var en superinsats. Vilken insats. Och kliniskt, vad rensade det var. Underbart att säga det. Han var Premier League på 80-talet som Fredrik pratade om. Det hade gått raka vägen till puben. Och så varsågod och så syn på det kanske. Ja, precis. Gläds åt det här idag nu. Hem och sen så kör vi kött och godis. Någon som hjälper, för den är så värd den, grabbar. Ska du ta en öl då eller? Kanske får se. Det och nu tror jag Emil, du har inte glömt hur man ska göra på slutet och lägga sig på bollen. Men underbart grabbar. Se till nu att ett ordentligt täby på tre så att de här tjejerna undrar vad som händer. Nu gäller det jag. För oss allihopa. Högt och tydligt. Hjälp dig. Kom igen. Kom igen nu grabbar. Täby på tre. Statistik här, och de skulle faktiskt ha 10 skott och var 7 av dem skulle vara på mål, och det skulle ha 28 skott, 15 på mål, så ja, lite mer än hälften då var på mål, och de skulle ha 2 frisparkar, vi skulle ha 1, och de hade 5 hörnor och vi hade hela 8 hörnor, och de hade 3 offside emot sig medan vi hade 5 offsides emot oss, så ja, det var lite skillnad. Men nu så ska vi ta en titt på tabellen. Ja, men tabellen ser ut så här. Vi ligger ju på 5:e plats och Sollentuna Viby som vi mötte här nu ligger på 8:e plats. Och nästa match är ju mot Bromstens, och de ligger ju 1 plats bakom oss, och vi har samma poäng och samma matcher, men de har lite sämre målskillnad, så den får hoppas på att vi vinner. Men det var faktiskt allt för den här videon, hörni. Hoppas att ni har gillat den. Om ni har gjort det så får ni gärna ta och lämna like. Kan vi satsa på 650 likes den här videon, hade det varit helt sjukt. Och så får ni gärna ta och prenumerera på kanalen och slå på notisklockan om ni gillar sådana här videos och vill se liknande videos i framtiden. Och så kan ni ta och kommentera en fin kommentar ner så jag ska läsa och likea. Ses i nästa video. Så, tja då!